Idag är vi i logen hos Mustache. Hej. Hej. Hallå då. Hur känns det att få inleda Grönans konsertsommar på stora scenen? Gör vi det? Ja. Jag visste fan inte jag. Det känns fantastiskt. Då känns det ju jättebra. Nu känns det helt plötsligt hur bra som helst. Hej. Där, nu kom David också. Han har varit borttappad ett tag. Han har tappat bort sin necessär. David lost his necessaries. Vågar ni åka någonting nu när ni är här? Jag vågar inte åka. Jag tar efter spelningen. Så det händer någonting som man fastnar upp i någon sån här attraktion. Spelningen inställd eller flyttad en och en halv timme tills vi fått ner Ralf ur något... Ur, ja, vad det nu heter. Blå tåget. Elektroniken, exempel. Ralf skulle åka. Det är lite vanligt att det händer så, nämligen. Att saker och ting går sönder när det finns närheten. Från datorer och sånt. Men jag tänkte åka. Var kommer namnet Mustasch ifrån? Det vet jag. Jag vet också. Hur vet du det? Att du har berättat det för mig. Okej. Nej, men det är så här att våra musikaliska influenser som till exempel då Black Sabbath och Uriah Heep och Queen, vad har du för musikaliska influenser som ramlar in under namnet Mustasch? Och Led Zeppelin och... Det var så här, de 70-talsmännen, de hade ofta väldigt stora mustascher. Och så tyckte vi att, ja, fan, det är liksom, vad är det som sammanfattar de här 70-talsbanden? Jo, det är ofta stora mustascher. Varför heter vi då inte Mustasch? Ja, det var en förra gitarrist som kom på det. Och jag tyckte att det var, ja, man har, vi kan ju ligga heta badboll eller fiskpinne. Men så vanar man sig efter ett tag, fan, det känns jävligt bra. Det sticker ut. Sticker ut. Kan ni berätta någonting om er själva som vi inte vet? Det är mycket, tror jag. Det skulle verkligen berätta. Not in front of the children. Ja. Jag kan säga så, vad ni inte vet om mig är att jag är en mästare på svåra korsord. Mm-hmm. Det stämmer. Vi har fått en fråga från ett av era fans som undrar vilka era favoritband är. Mm. Ett av mina favoritband kommer spela här i på Grönan, inte här i på Grönan. The Cult. Jag tror. The Cult. Det är ett av mina favoritband. Annars Queens of the Stone Age också, annat. Pink Floyd är ett av mina. Ja, Black Sabbath. Ja, de är bra. Tar du? Ja. Recept? Nej, jag tror Arvingarna. Armingarna. Nej, gamla Metallica. Vi har ja. Nej, men de spelar jag också sommar, Teddy Bears. Det är mycket imponerad av. Som den låtskrivare jag är. Så tycker jag att de gör väldigt bra låtar. Bästa konsertminnet? Det är klart. Vår första Roskilde-spelning. Och Deep Purple i Malmö stadion 1984. Det var två. Våra första på Hultsfred 2002. Mer folk än vad någon annan kunde tro. Including myself. Var finns den bästa hårdrockspubliken? Bästa? I hela världen. Hårdrockare är likadana över hela världen. De är glada, nöjda och väldigt vänliga. Ja. Men på scen brukar de... faktiskt kasta upp kläder och sånt på scen. Ja, det gjorde de igår. De kastade upp trosor till mig. Och en keps. Och en keps. Jag fick pengar. Alltså? Ja. Jag fick en massa nallebjörnar och ett par solglasögon. Tack, Mustasch. Ja, tack. Vi ses ikväll.